Så, hjärtligt välkommen till Skaraborgspodden, Karin Kruse. Tusen tack. Kul att ha dig här på plats. Spännande att vara här. Ja, gick resan bra hit? Ja, den gick fantastiskt bra. Ja, vad kul. Ja. Du, Karin, vi brukar ju alltid ställa våra kunder små korta frågor i början. Och jag tänkte klämma dig lite på pulsen och se vad du har att svara om de frågorna. Okej. Så vi börjar med en gång, tycker jag. Yes. Ålder. 56. Och du bor idag i... Jag bor i Ullevad som är en förort till Mariestad. Ja, trivs bra. Jajamän, Ja. jättebra. Supermysigt. Familj? Ja, jag har en sambo som jag bor ihop med och sen har jag tre vuxna barn i Stockholm. Så de har inte valt att flytta hem än? Nej, de har inte Nej. flyttat hem. Detta är inte deras hem. Nej. Stockholm är ju deras hem. Yrke, vad ska du säga där? Jag är VD för Nymoverken i Hova. Och det är världens största tillverkare av torkskåp. Och utbildning? Jag är maskiningenjör och marknadsekonom. Bra kombo där, tycker jag. Det är bra. Och jag antar att du har lön som alla andra? Jajamän, stämmer. Varje månad. Har du någon favoritpryl, Karin? Ja, men jag har funderat på min favoritpryl. Det blir ju lite så att telefonen eller iPaden, de är ju med jämt. Så. Annars så är jag inte så prylgalen egentligen, utan jag är ganska enkel. Känner du att du är ganska uppkopplad för det mesta, eller kan du ha en tid där du inte använder telefon eller iPad? Ja, absolut. Jag kan ha tider där jag inte använder den och när jag lägger undan den så då tar jag inte upp den i hela tiden, utan har jag den borta och när jag har den off så har jag den off. Men jag lämnar den inte helt obevakad någon gång heller. Nej. Har du någon... Vad kör du för bil idag? En Volvo XC40 hybrid. Mm. Elhybrid heter det kanske, Det är bra eller? att tänka på Ja. miljön då. Ja, men jag tänkte det att det var bra att göra det när jag skulle börja på Nymoverken faktiskt, för att jag tycker att Nymoverken har en hållbar profil och då behöver man ju åka i en bil som håller också, även på det Och när vi kommer måttet. in på att läsa böcker, finns det någon favoritbok du har som du läser eller något speciellt ämne? Nej, men om jag läser böcker så läser jag gärna biografier eller någonting som har med samhället att göra. Så. Någon verklig historia. Sen kan det vara en del andra skönlitterära böcker som jag läser också. Men det jag läser mest är ju Svenska Dagbladet i iPaden och Dagens Industri. Tycker du det är viktigt att hålla sig uppdaterad? Ja, det Ja. tycker jag. Och om vi nu går framåt då, så vad tittar du på för TV-program? Jag tittar inte jättemycket på TV ska jag säga. Nyheterna håller jag mig ajour på. Nej, men jag följer inget särskilt så. Det kan vara att jag numera kanske då tittar på någon serie emellanåt. Just nu är det en hemsk serie som vi har lyckats fånga. En lång serie, Sons of Anarchy. Okej, Och ja. den är ju hemsk, men man kan ändå inte låta bli den. Kanske finns någonting där i Ja, det är som är någonting där i intressant. som är intressant. Så, och vad lyssnar du på då? Jag lyssnar nog på allt möjligt. Jag gillar mycket olika typer av musik, allt ifrån 60-talet och framåt faktiskt. Det finns mycket nya ungdomar som är duktiga också, som man hör. Och vilken är din största upplevelse i livet, Karin? Ja, men jag har ju tre underbara barn och det är ju den största händelsen i livet när man får barn. Så är det. Det har andra sagt och jag bara kan hålla med om det. Har du någon förebild idag? Ja, men det har jag ju. Jag tycker en förebild jag faktiskt har är ju min mormor och mina föräldrar, mamma och pappa. De är goda förebilder skulle jag vilja säga. Sen så genom arbetslivet så har jag haft en del chefer som jag har sett upp till och som jag har tyckt att jag har lärt mig mycket av. Som du kanske har tagit med dig in i den rollen du har idag. Absolut. Om vi kommer nu till egenskaper, då, vilken är din bästa egenskap, skulle du säga?
Att jag är lyhörd och okomplicerad. Mm. Jag kan möta många olika typer av människor och har inga större problem med det. Har du sämre egenskaper också, skulle du säga? Ja, jag är lite tidsoptimist. Mm. Och har du gått igenom någon kris, Karin? Vilken är den största kris? Nej, jag kan inte säga att jag har gått igenom någon jättekris. Sen så är det ju små dippar i livet, såklart. Sen är vi inne i en pandemi nu som är en stor kris för hela världen. Mm. Och den berör en ju, såklart. Om vi går tillbaka lite till skolgången då, vad var du bäst på i skolan? Nej, men jag hängde väl i. Jag var väldigt plikttrogen och hängde i. Och om jag inte var bra på något så såg jag till att bli bra på det. Så att jag hade ganska genomgående bra betyg. Finns det någonting som roar dig? Ja, men det är ju många saker som är roligt, höll jag på att säga. Men att jag tycker om att umgås med människor. Jag tycker om att spela golf. Jag tycker om att vara i naturen. Och den kombon golf och vara på Törboda golfklubb är fantastisk. Det är mycket som kan hända runt om i livet som faktiskt är fantastiskt roligt. Jag spelar själv golf, men jag har inte fått äran att spela på Törboda golfbanan. Tycker du jag ska åka dit? Absolut. Det är ju en av Sveriges finaste golfbanor. Mm. Och vad gör dig riktigt, riktigt arg, Karin? Jag blir riktigt, riktigt arg på uppenbara orättvisor. Jag blir också arg när man inte håller kanske det man har lovat. Sånt kan jag bli arg på. Mm. Och vid vilka tillfällen ljuger du? Ja, jag hoppas att jag inte ljuger medvetet någon gång, utan jag tror ju att jag är ganska rak, så jag försöker hålla mig till sanningen. Mm. Självklart så kanske det har kommit någon vit lugn någon gång emellanåt för att inte vara elak. Mm. Men du verkar vara en ganska ärlig människa som säger vad du tycker och tänker och inte linda in allt för mycket i bomull. Ja, men så är det. Mm. Ibland så talar jag om sanningar, men det är ju inte att ljuga. Nej. Om jag ställer frågan, när grät du senast? Ja, det var inte så länge sedan. Jag gråter allt som oftast. Och ibland när jag blir arg så gråter jag. Det behöver inte vara att man blir ledsen och sorgsen, utan även ilska kan man ju bli. Det kan väl vara skönt att ventilera systemet, tänker jag. Ja, men ja. Så är det. Så är det. Så Karin, en fantastisk resa har du ju gjort, och vi ska gå tillbaka lite tiden när du växte upp. Vart är du född från början då? Jag föddes på Lidköpings lasarett faktiskt, men växte upp i Törboda. Mm. Hur var din uppväxt, att säga, runt om Törboda och växa upp i det lilla samhället? Ja, men jag tyckte att det var fantastiskt bra. Jag hade en bra uppväxt, en trygg uppväxt. Det var lätt att ta sig till skolan och det var lätt att åka till idrottsplatsen och träna, vilket man gjorde då på den tiden. Mm. Cykla själv överallt, och det gick jättebra där. I vilken skola gick du i Törboda? Björkängsskolan gick jag lågstadiet, och sedan så flyttade man till centralskolan där mellanstadiet och högstadiet var. Ja, just det. Och sen kom du in på gymnasiet då. Vilken gymnasieskola gick du på? Då gick jag på Vadsboskolan i Mariestad först 2 år. Det blev lite upphackad gymnasie för mig, för jag gick 1 år först och sen var jag i USA 1 år. Så gick jag 1 år till i Mariestad sen, och så 3:e året gick jag i Skövde. På Västra Högskolan. Ja, just det. Vad gjorde du i USA? Då var jag utbytesstudent 1 år i South Carolina. Hur var den känslan att vara där och läsa? Ja, men det var ju det bästa jag har gjort i mitt liv. Mm. Alltså, det var ju starten på att jag blev nyfiken på omvärlden. Skulle du säga att du är väldigt nyfiken av dig som person? Ja, det skulle jag säga. Mm. Mm. Och efter gymnasiet då, så vet jag att du har ju en hel del utbildning bakom dig, och du har gjort väldigt, väldigt mycket. Du har ju läst på IOM Business School.
Ja, men jag började ju med det då när jag, strax efter att jag hade flyttat till Stockholm 86. Jag började på IHM 87 och gick där under tiden jag jobbade på mitt första jobb då på Siemens Elema som tillverkar och utvecklar respiratorer och narkosutrustning. Och där blev jag ju kvar ett antal år också och gick vidare inom olika, nu tappar jag ordet Det kvittar det. igen. Jag hade olika roller på Siemens Elema och många olika typer av roller. Och det var allt ifrån att jag började med order och skeppning till att jag senare blev projektledare av OEM-produkter på utvecklingsavdelningen. Och när jag hamnade där och så tänkte jag att ja men herregud, jag hade ju tänkt att bli ingenjör. Och där var jag marknadsekonom och jobbade på utvecklingsavdelningen och tänkte att ja men nu får jag nog ta och bli ingenjör ändå då. Så då sökte jag in på KTH och tog det ett antal år senare. Ja, för KTH då kom du dit 98 till 2002 då. Hur kände du att, för jag har ju själv läst på IOM Business School i Göteborg och läste business management, en fruktansvärt bra skola måste jag säga. Och du Absolut. jämför så den då med KTH, vad fick du där som du inte fick på IOM? Ja, men då var ju den dels var det ju en akademisk utbildning men också den tekniska delen att förstå de tekniska sambanden på ett annat sätt. Och jag såg det som ett komplement då till IHM och när jag var yngre så hade jag gärna velat gått industriell ekonomi. Det fanns inte i Stockholm på den tiden när jag flyttade dit så därför så gjorde jag den här kombon istället och drog ut på tiden lite. Fick jag lära mig mycket praktiskt emellanåt också. Kanske är nytta med nöje om man nu säger så. Jo, precis. Så när jag började på KTH så var jag ju en utav, ja, vi var tre tjejer som var lite äldre som kamperade ihop där och vi hade ju andra erfarenheter och det var ju också bra faktiskt i skolarbetet. Och sen fick du då jobb som Project Manager på Siemens Medical System från 86 till 2003. En ganska lång tid. Jag känner, brukar säga att jag växte upp på Siemens Lema där. Och för att vara exakt då, 17 år och en månad. Men under denna tid så fick jag ju tre barn. Jag var tjänstledig för att gå på KTH. Så att under den tiden så var jag aktiv i 9 år. Men jag var anställd där Fantastiskt. länge. Och vidare, resan fortsätter ju mot Electrolux då. Där var du i 6 år och 8 månader. Hur var den resan? Var började du där och hur utvecklades det? Jo, men där började jag som projektledare för det som kallades Spark-projekt på den tiden. Electrolux var ganska tidiga med att ändra sin utvecklingsprocess från att vara teknikorienterad till att vara kundorienterad. Och då fick jag ett jobb som projektledare i primärutvecklingen. Där man utgår ifrån vad har kunden för problem och så tittar man på vad man ska utveckla för produkt. Och hur många år totalt då? Så har vi 6 år och 8 månader då på Electrolux. Och då har du gått igenom några olika titlar där så att säga också då. Ja, och sen så följde jag väl med något projekt som var ett konceptutvecklingsprojekt till utvecklingsavdelningen. Jag jobbade också som produktchef i ett antal år där på Small Appliances. Jag jobbade också en tid på Major Appliances inom kökssidan och köksutrustning. Och du lämnade då Electrolux och fick anställning då på något som heter McQuist Critical. Markea Critical. McQuist Critical till och med. Precis. Det är ett getingbolag och det var egentligen samma bolag som hade sålts till Markea som ägs utav Getinge och det är de då som faktiskt nu då har levererat respiratorer till intensivvårdsavdelningarna runt om i världen. Och sen fick du anställning då på Blue Air. Och vad gör de för någonting då? De gör luftrenare. Och det var ett entreprenörsstartat företag
en man som startade det bolaget som tyckte, han kom också från Electrolux en gång i tiden och ville utveckla luftrenare vidare för hemma hushållsbruk. Och det tog fart ordentligt, framförallt då i USA till en början med, när man har mycket allergier för heltäckningsmattor och vidare sen i Kina. Så att jag har jobbat väldigt mycket internationellt faktiskt under alla år, ända ifrån mitt första jobb där faktiskt då på Siemens-tiden, 86. Och sen gick du vidare till IDC West Sweden AB. Mm. Vad hände där? Vad hände där? Jo, men jag bestämde mig för att flytta hem igen ifrån Stockholm. Och då dök detta upp att jobba som industriell utvecklare på IDC. Och då tyckte jag det lät spännande. Och på det sättet så fick jag också lite insikter om hur saker och ting fungerar här i Skaraborg och med företagsamheten här. Och det är rätt så kul faktiskt att Skaraborg är den del utav Sverige som har flest små och medelstora industriföretag i hela Sverige. Det tycker jag är coolt. Hur skulle du känna att företagsklimatet är mellan Stockholm och Skaraborg när du har flyttat hem igen? Ja, men det är ju så mycket fler små företagare och industriföretag här som har haft en tradition utav att kunderna beställer det de behöver ha, så att säga. Och företagarna kanske inte har behövt marknadsföra sig eller söka nya kunder. Utan det har varit liksom beställning on demand på något vis till företagarna. Och det, där är vi väl i en förändring nu, tänker jag. Att företagarna och industrin i Skaraborg också behöver hitta nya kunder, hitta nya lösningar, hitta nya sätt att sälja. Man pratar ju om cirkulär ekonomi, liksom hitta nya affärsmodeller för att utveckla och hänga med. Vi måste hänga med, och jag tror att vi har världens chans att hänga med här nu också, med tanke på det som jag ibland skäms över, att jag själv har varit med i den utvecklingen att vi har lagt ut produktionen utanför Sverige. Nu har jag möjlighet att försöka få hem den igen tack vare att jag jobbar på Nimoverken, som faktiskt är ett genuint svenskt företag. Som är fantastiskt att man kan ha den typen av företag faktiskt i Skaraborg i Sverige, där man gör allting ifrån plattstål och monteringar och produktion utav delsystem i ett och samma företag, så att det kommer ut som en konsumentprodukt. Och nu har du ju hamnat som vd på Nimoverken, och där är du ju anställd då 2019 och framåt nu då, får vi se hur länge det varar. Men det är ju nästan ett år nu. Ja, ettårsjubileum. Ja, precis. Hur är det att jobba på Nimo och få driva hela det företaget som vd? Det är superroligt. Jag tycker det är så himla roligt att åka dit varje morgon. Jag tycker det är ett fantastiskt företag. Stor energi i företagen, stor kunskap bland de anställda. Sen så finns det också stor utvecklingspotential. För som jag sa tidigare, så likväl andra företag så behöver vi utvecklas. Vi behöver utvecklas mot nya utmaningar som kommer. Och det är den resan har vi börjat på. Så hur ser en morgondag eller en morgonstart ut för dig en hel dag, så sen när du som en dag, idag är ju lite speciell för du är här i podden och intervjuar oss, men en dag när du startar på morgonen, hur ser en dag ut för dig då? Nej, men den ena dagen är ju sällan lik den andra, får man väl säga, utan det kan ju dyka upp alla möjliga saker på vägen. Det är ju att möta mina medarbetare och stötta och coacha dem, samtidigt som vi ska lägga fram planer för hur vi ska förbättra och förädla verksamheten ytterligare. Och där har vi ju
tagit fram en del program. Vi har jobbat mycket med företagskulturen och alla de här extra programmen som jag har dragit igång. Det har ju också tagit en del tid då för att kunna göra det. Lite research och annat. Conny, hur kom det sig att du tog jobbet på Nivåverken? Vill du headhuntad eller sökte du dit eller... Jag fick en fråga utav en rekryteringsbyrå om jag var intresserad av att söka, och då sökte jag tjänsten. Jag tycker att det ligger så himla rätt i tiden med att torka kläder i torkskåp. Vårda kläder har vi ju numera som våran vision och affärsidé, att vi är ett företag som levererar lösningar till att vårda kläder. Och det ligger rätt i tiden för att gå ifrån den slit- och släng-världen som vi har levt i. Att vi köper billigt och slänger efter att använda någon gång bara. Och det har ju med hela hållbarhetsfrågan att göra. Att klimatfrågan, vi behöver ta hand om vår värld. Och ett sätt att göra det på är att köpa mindre, köpa bra kvalitet, rätt material, bra material. Och rätt och bra material kanske inte alltid tål att tvättas allt för ofta. Och framförallt inte kanske torkas på annat sätt än att man hänger det. Mm. Intressant resa du har gjort, Karin, för du har ju alltså varit inom industrin i hela ditt liv, kan man säga. Ja, det har jag ju varit. Det var lite få förundrat, men det är inte många som har varit det, kanske så. Ja, det är väl inte helt ovanligt, men jag tänker att det är väl lite... Jag har ju knappt aldrig tänkt på att jag är inom industrin, utan jag tänker på att jag jobbar med affärer, liksom. Men sen så är ju en industri vägen dit. För jag vet att i slutet av 70-talet så var du 16 år, och då fick du ett samtal från Vägverket i Hova. Och då fick du ett arbete som telefonist och sommarjobbare. Skulle du säga att detta var starten på din karriär? Jo, men jag hade ju hört talas om att man kunde åka till England på språkresa, och ett sätt för mig att ta mig dit var att jag skulle sommarjobba och spara till det själv. Annars var det kanske inte så aktuellt för mig att komma iväg. Och det gjorde jag det. Mm. Och efter 34 år, 2 examinina olika arbeten i Stockholm och 3 vuxna barn, så är du tillbaka på samma ort som vi har pratat om. Och så började denna gången som vd för världens största torkskåpstillverkare. Karin, du tog ju alltså över vd-posten efter avgående vd Timo Taimonen, heter han, va? Timo? Mm, Timo, yes. Timo Taimonen. Mm. Han har ju skött roret under 21 år, dubblar ju omsättning och lanserat innovativa produkter och positionerat som världens största torkskåpstillverkare med miljömässigt hållbar teknik. Nu kommer ju frågan då, hur kändes det att axla rollen som vd och ta över efter din företrädare? Och hur mycket kunde du forma rollen utöver efter egna önskemål? Ja, men Timo har ju gjort ett fantastiskt jobb under alla år som han har varit på företaget, såklart. Och han har ju en enorm kunskap och erfarenhet utav produktionsbiten. Och har utvecklat både produktionen till att den är modern och automatiserad. Och väldigt välfungerande. En väldigt fin produktion, får man säga. Och han har ju också såklart byggt upp samarbetet med många av våra nuvarande kunder. Så att det är ju det är ju en utmaning såklart att ta över efter honom. Samtidigt så har jag ju en annan profil än vad han har. Trots att jag har jobbat inom industrin så har jag aldrig varit så väldigt nära produktionen som jag är idag. Och där har han ju lagt upp programmet så att det funkar väldigt bra idag. Så jag kan fokusera snarare på andra saker där jag har en annan kompetens då. Inom affärsutveckling, inom marknadsföring. Jag vill sätta Hova och Nivåverken på kartan. Det, där tar jag vid. Och vad ser du som största utmaningen att när man då kommer in som ny ledare att ta över efter en sådan stark företrädare? Största utmaningen, sa du det? Mm. Nej, men att det är ju att förvalta, delvis förvalta men också förbättra det som han redan har påbörjat.
det är en utmaning. Det är klart att jag inte vill försämra det som han har påbörjat. Vad skulle du säga att den största skillnaden är mellan er två? Han är man och jag är kvinna. Jag vet inte. Det är väl den stora skillnaden. Nej, men vi kompletterar nog varandra och har samma tänk väldigt mycket i de samtal som jag har haft med Timo. Han är en väldigt trevlig människa och en god förebild. Var han med dig över en övergångsperiod kan man säga innan han slutade då, eller? Han var anställd december ut och jag började ju då 9 december, så att det var ju några veckor som vi fanns där, men jag tog över vd-skapet den 9 december. Så det var snabba puckar och sätta sig in i hur allting funkar och sådär? Ja, och samtidigt fanns han ju nära att fråga om jag behövde. Som ledare har jag förstått det jag har läst, att du prioriterar att vara inkluderande och lita på det som har mer kunskap än dig, stämmer det? Ja, men det tycker jag. Jag försöker inkludera alla medarbetare och alla ska känna att de gör lika stor nytta på företaget. Jag vill också få ner att man tar egna beslut och vågar driva, vågar försöka, vågar utveckla. Hur skulle du själv se dig som ledare? Ja, vi pratar ju om inkluderande. Jag är väl ganska okomplicerad även där, tänker jag faktiskt. Att jag är okomplicerad, jag är öppen för nya förslag, jag är öppen för att lära mig nytt fortfarande. Jag tycker det är spännande att se att man utvecklas tillsammans. Jag gillar att jobba, att jag försöker driva organisationen att jobba tillsammans i tvärfunktionella grupper. Man behöver inte bara sitta på sin egen kammare och komma på alla finurliga idéer, utan jag tror att kreativiteten ökar när man jobbar tillsammans. Och det försöker jag att få in en kultur utav också i Hova. Karin, du verkar ju vara en väldigt ödmjuk och stor ledare som lyssnar på folks behov och kreativitet nämnde du. Skulle du säga, går du ner på golvet kontra i styrelserummet också och pratar med alla människor på Nimoverken? Ja, absolut. Jag började med att jag först intervjuade jag faktiskt alla medarbetare som ville ha ett enskilt samtal med mig när jag började. Och där bjöd jag in tjänstemän och kollektivanställda. Nu var det inte så många kollektivanställda som ville prata med mig, men några stycken var det. Och sen har jag praktiserat i produktionen, så jag har varit på alla stationer och känt efter hur är det att jobba. Ja, du har en helhet hur allting funkar. Ja, jag börjar väl få en bra översikt över vad som händer även ute i fabriken, absolut. Hur ser du på ditt ledarskap i stort? Nej, men jag drivs ju av att utveckla. Jag vill utveckla människor och jag vill utveckla verksamheten och ser det som en utmaning. Jag vill bygga en företagskultur. Vi har haft workshop med all personal när det gäller vår värdegrund. Vad betyder våra värdeord för mig som människa? Vad betyder värdeorden för mig i min arbetssituation? Vad betyder värdeorden för företaget? Mm. Och så att man bygger en företagskultur och det ska sitta i ryggraden i allt man gör. Och det vill jag ju ta vidare till nästa steg, att vi tar det som är varumärket Nimo. Varumärket Nimo som gör torkskåp och säljer torkskåp. Så vad anser du är de viktigaste egenskaperna att ha när man ska leda en organisation som Nimoverken? Ja, men jag tror att man måste förstå helheten från början till slut. Och från början gäller det att förstå kundernas behov. Vad har kunderna för problem idag när de torkar och vårdar sina kläder?
Det är ju en början, sen så ska man ta fram nya innovativa lösningar och på de problemen som användarna har. Och sen ska man utveckla den produkten till en sammanhang så att den inte blir för dyr, utan den fortfarande ska kunna gå att producera och man ska kunna sälja den och ändå få en bit över så att man också kan utveckla och investera i framtiden. Så helheten, och så ska man kunna producera den på ett vettigt sätt under vettiga förhållanden. Och sen när du sen använder den så ska du kunna använda den utan att göra av med för mycket energi. Så att, och hållbarhetsfrågan där också, så att det ska vara energieffektiva lösningar som vi förser marknaden med också, så att vi inte stjäl energi där. Du pratade om värdegrund förut där. Vad har ni för värdegrunder på Nimoverken? Pålitliga, omtänksamma, hållbara och innovativa. Det satt i ryggmärgen. Jajamän. Och när du kom till bolaget då, kände du att det var mycket som du behövde ändra på, eller hur tänkte du det när du tog över? Jo, men jag, som jag sa, så pratade jag med många medarbetare inledningsvis och sen så identifierade jag ett fempunktsprogram som vi har jobbat med under året. Och det är klart att alla organisationer behöver utvecklas. Och det gäller ju även Nimoverken. Vi behöver utvecklas. Absolut. Och var det något du valt själv att du skulle jobba inom industri, eller blev det bara så? Ja, men det blev nog mest så, tänker jag. Jag var ju ganska fokuserad på att jag skulle utbilda mig. Det var något som min pappa sa, se nu till att utbilda dig. Och sen så började jag ju då på IHM när jag var i Stockholm och sen så fortsatte jag och kände att ja, men när jag då var projektledare på utvecklingsavdelningen, ja, men jag måste ju bli ingenjör som jag hade tänkt från början. Ja, och så blev jag det. Och sen så bara rullat på. Så. För det vi inte visste om dig, det är att, som du sa då, res till England för att lära dig sy gardiner för hand. Samt att du har varit med och startat igång Törbordas flicklag i fotboll. Kanske kunde det bli en annan karriär där? Ja, men att det skulle du kunna ha gjort. Såklart att det har funnits nog en ådra av hantverk inom min familj. Jag nämnde min mormor som en förebild och mina föräldrar. Men att hantverket har funnits och sykunskapen har funnits hos oss allihopa, kan jag säga. Utom möjligen pappa då. Men han var hantverksmässig på annat sätt. Så att visst, jag har ett intresse. Jag sydde min balklänning när jag tog studenten och sydde dräkter och höll på ganska mycket i min ungdom. Och det är ju också ett sätt att utveckla och att konstruera, att kunna se hur ska jag göra det här för att få ihop en helhet. Mm. Det är bara en annan typ av konstruktion, men tillbaka till textilier då istället. För plåt. Och det där att starta igång då Törbordas flicklag i fotboll, hur kom det sig? Jo, men det var jag och en kompis var uppe på idrottsplatsen i Törboda och övade inför någon sån här skolmästerskap. Jag hoppade längdhopp där och då höll damlaget i Törboda på att träna. Där hade jag någon kusin som spelade och då så frågade de oss om vi ville vara med och spela. Och så var vi med där lite och så frågade vi kompisar om de ville börja starta ett flicklag. Och så gjorde vi det. Skulle du säga att det bor en liten entreprenör inom dig? Ja, men det kanske det gör, trots allt. Även fast jag inte har startat något eget bolag någon gång. Men jag tycker ju om att se möjligheter och utveckla de möjligheterna. Och det får du chans att göra i Nimoverken, vad jag förstår. Absolut. Vad driver dig, Karin? Utmaningar. Är du en tävlingsmänniska ute i fingerspetsarna? Nej, men jag är inte tävlingsmänniska i den bemärkelsen. Jag tänker på det om jag spelar golf, så är det ju inte det att jag måste vinna. Liksom.
Men jag vill ju inte heller förlora. Bra svar. Det var ett bra svar. Och om vi nu tar av den här lilla jobbkavajen som jag brukar beskriva det. Mm. Hur är människan Karin Kruse som person? Ja, men jag vill väl tro att jag är ganska ödmjuk ändå liksom, och öppen emot alla typer av människor. Och jag gillar att umgås med olika typer av människor och har alltid gjort det. Ja. Du behandlar alla lika? Ja. Det är en väldigt bra egenskap. Det. Jag brukar ställa en del frågor om de här personlighetsfärgerna till mina gäster. Och det finns ju gul, grön, blå och röd. Mm. Om du känner till de färgerna så undrar jag, vilken färg skulle du förknippa dig med? Gul. Gul? Mm. Mm. Lite röd. Ja, det ska jag också tro att du är. Ja, men det finns ju olika modeller där. Och när jag säger gul så var det så på diskanalysen. Sen så vet jag att jag är mer röd i någon annan modell. Jag har prövat olika modeller. Kul att du säger det. Jag är exakt samma färg som du, röd och gul. Mm. Ni har pratat om att ni ska öka kapaciteten då från 20 000 till 27 000 producerade torrskåp per år. Mm. Och ni har valt att investera 5 miljoner kronor på montering sedan, så ni alltså en helt ny skräddarsydd bana och den senaste teknologin, ergonomiskt anpassade arbetsstationer, också ökar kapaciteten då från 20 000 till 27 000 torrskåp per år. Hur ska detta bli möjligt? Ja, men det kommer vi ju klara av. Vi levererar det på en bana. Det är småskåp som vi kallar det, konsumentskåpen, som vi har möjlighet att göra 27 000 på den banan. Ett annat stort affärssegment som vi jobbar med är proffssidan, där vi levererar större torkskåp till allmännyttan och bostadsrättsföreningars tvättstuga. Och där kan vi också bygga många, många torkskåp. Så totalt så är ju kapaciteten mycket mer än så. Det här är en satsning som vi har gjort i år. Det har investerats väldigt, väldigt mycket de senaste 5-10 åren på Nymoverken. Riggar upp för att kunna bli ännu snabbare, ännu bättre. Och vi har investeringar på gång nästa år också som är superspännande. Mm, för ni står ju, du lär ha sagt att nu står ni rustade för att möta då den ökade efterfrågan på torrskåp som Nimo står inför. Mm. Men många undrar ju nu också, vad är nästa milstolpe för Nimoverken? Jo, men det är ju att sätta torrskåp tillbaka på kartan. Många av oss kommer ihåg torrskåp sedan vi gick på dagis. Sedan så har det ju lite grann försvunnit ifrån hushållen. Så att där tänker jag att jag vill att vi ska komma ut till hushållen igen också. Att det ska vara självklart att ha ett torkskåp hemma i din villa eller i din lägenhet. Utav flera anledningar då, men framförallt den miljömässiga och hållbarhetsmässiga, att vårda dina kläder. Lite intressant att du säger så, för faktiskt när jag växte upp så hade vi också torrskåp. Mm. Och jag hade det i ett litet hus jag bodde i tidigare också, men nu finns det inte lika mycket. Vad skulle du säga anledningen till att det har försvunnit? Det var väl att torktumlarna kom in på marknaden faktiskt, skulle jag tro. Att det var ju nytt och snabbt och inte så energikrävande då. Torkskåpen hade väl på 70- och 80-talet någonting fått lite dåligt rykte om att det slukade energi då när energin var så fruktansvärt dyr. Ja, för det har man ju hört att det faktiskt gör. Och sen dess har det optimerats. Det finns torkskåp med värme baserat på värmepumpsteknologi som är det mest energisnåla sättet att torka kläder på. Så att det är en viss osanning i det gamla ryktet som vi behöver arbeta bort. Plus faktiskt det sättet att det är bättre att torka kläder stilla än i rörelse. För det är rörelsen, både när du tvättar och torkar i tumlare, som gör att kläderna slits.
Ni får uppfinna ett torrskåp som är plug-in hybrid då, helt enkelt. Ja, lite så. Men man tänker också då, hur är er plan att få ut torrskåpen? Gör ni det tillsammans med era leverantörer och distributörer och de som säljer? Och hur? Jo, men vi har ju många typer, olika typer av kunder. Dels är det ju den här proffsidan med professionella tvättstugor. Det är den ena delen, det andra är konsumentledet. När det gäller de båda så har vi ju kunder som vi säljer, det kan väl man OEM, Original Equipment Manufacturer, där vi säljer till andra varumärken och säljer under det, de säljer sedan i sitt eget varumärke, och där har vi ju de stora svenska varumärkena med som våra kunder. Och en del andra som jobbar också internationellt, globalt med sina varumärken. Vi jobbar själva med vårt eget varumärke Nimo, och det säljer vi kanske framförallt till hushållsmarknaden då. Och då säljer vi de produkterna genom grossister som jobbar inom VVS-branschen, till småhustillverkare och andra. Och sen så finns vi i ett antal butiker också. Är Nimo-verken i sig väldigt miljömedvetna som företag? Absolut. Och kanske ISO-certifierade också då? Jajamän. Ja, härligt att höra. Du Karin, vi har fått in lite lyssnarfrågor här. Jaså. Och den första frågan lyder: eftersom du var med och startade Töbordas fotbollslag för tjejer, skulle du vilja satsa på en fotbollskarriär istället? Nej, det tror jag inte. Det hade varit någon hit precis. Nej, det hade jag aldrig gått. Du tror att du inte hade platsat i landslaget? Jag hade inte platsat i landslaget. Nej, Är du mentor för någon eller några idag? Nej, det är jag inte. Nej, jag är inte mentor för någon. Nej. Om du hade fått frågan, skulle du kunna tänka dig att erbjuda dina kunskaper då? Absolut. Sitter du med i några styrelser förutom att du är med i Nimo-verken? Nej. Är det någonting du vill göra? Ja, det skulle jag ju kunna tänka mig att göra så småningom. Just nu har jag följt upp med att vara vd. Vad motiverar dig till att göra det du gör idag? Är det en fråga som har kommit in? Ja, men det är ju att jag tycker ju att det är så roligt. Alltså, jag har alltid tyckt att det var roligt att jobba. Jag har alltid tyckt att det var roligt att utveckla saker och se en utveckling. Så det tror jag är det som motiverar mig. Och jobba med massa olika människor. Sån otroligt inspirerande resa du har gjort, Karin, och fantastisk intervju tycker jag. Vi har fått tre sista frågor vi brukar ställa också. Och den första lyder: om du får välja ut en plats i Skaraborg och bygga ett hus, vart är det och varför? Ja, men det skulle nog vara, jag tror det heter Strandvägen faktiskt, i Mariestad, längs med Vänerns kant, så man kan se solnedgången. Det lät ju faktiskt härligt. Och vilken annan skaraborgare skulle du vilja lyssna på i podden och varför? Ja, men jag skulle vilja lyssna på Tabita Vårslev som är silversmed och har ett bolag, en affär och vad heter det nu då, en smedja, vad heter det så, i Lidköping, Silverknappen. Där de har fina smycken. Och det har funnits i min familj i alla tider, och jag tycker att det skulle vara roligt att höra henne. Det är hennes mamma som startade, Theresia Vårslev, som startade företaget en gång i tiden, men nu är Tabita då vd och silversmed. Vad skulle du vilja rekommendera i Skaraborg och varför för de som inte varit här? Mångfalden, att det är sån fantastisk natur. När jag flyttade som 20-åring så tänkte man ju inte först och främst om naturen, men när jag nu har kommit tillbaka så är det liksom wow, vilka fina hus, vad fin natur det är. Det är helt otroligt vad fint vi har det här faktiskt. Var det självklart att du skulle flytta tillbaka? Nej, det var det väl inte, utan det var väl att nej, men det var det ju inte, utan det bara blev så. Stort, stort tack Karin för att du var med i Skaraborgspodden. Ja, tack så hemskt mycket. Jättekul.
Hej, Johan på Skaraborgspodden här. Tack för att du har lyssnat på det här avsnittet. Glöm nu inte att följa oss på sociala medier och prenumerera på våran kanal här nedanför.